Ja, då är du välkommen till fredagssoffan den 25 oktober. Och jag heter Jenny Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här i Stadshuset på Stadskansliet. Den uppmärksamma tittaren här nu ser ju att här har Göran varit framme och förbättrat igen då. Micken sitter emellan oss nu, den brukar sitta här. Så spännande. Ja. Så att nu så kör vi på nytt, så nu får vi många som skriver till oss och säger att åh, ljudet var perfekt. Kul. När ni sände den där sändningen med Marie-Louise Weisse, välkommen hit. Tackar. Ja, du arbetar på kulturförvaltningen och du är projektledare för de här måndagsföreläsningarna. Måndagar på Kulturhuset. Så heter det, ja. Och ja, du har varit i Borås stad ett tag, va? Mm. Hur länge då? Hemligt. Okay. Många år, nej, 15 år, men det är, jag får så här ångest varje gång man säger 15 år. Det är ju väldigt lång tid. Ja, du slår inte mina 40 i alla fall. Nej, det gör jag så inte. Att, du har en bit kvar. Du, det här med måndagsföreläsningarna eller de här måndagarna i Kulturhuset, du har ju massor av arbetsuppgifter utöver det naturligtvis. Berätta, vad gör du? Ja, måndagar på Kulturhuset tar ju ganska mycket tid i och för sig. Sedan så, från att jag är kommunikatör så har det blivit mycket att jag producerar kultur. Så det är ju Kulturnatten, det är... Ja, just det. Kulturnatten är ju stort. Det är väl det. Ja, Förintelsens minnesdag sedan förra året. Och sen jobbar jag ju med att med trycksaker och Röda Kvarn och... Det är som en informatör. Ja, precis. Ja. Okej, hur blev det måndagar? Det var väl tisdagar från början? Det var det. Ja, men jag har på ett tag. Sen 2004 så började vi. Sedan 2006 så fick jag bollen i mitt knä. Mm. Och då blev det mer en egen verksamhet. Tidigare var det mer att institutionerna, Konstmuseet och Borås museum och biblioteket samkörde den verksamheten som redan fanns, författarbesök och teatern hade vissa kvällar med olika frågor, föreläsningsserier och sådär. Så då bestämdes att men vi testar och kör ett koncept som vi kallar tisdagar, som det var låg på tisdagar, för att förstärka varandra. Och det var väl helt okej, så det var en bra idé. Och det är även så idag att kultur, eller vad säger jag, konstmuseet har vissa föreläsningar. Ja, precis. Kulturkontoret, när jag fick frågan om jag ville producera det här så fick jag även en påse pengar. Och där blev det då mer en scen för mycket samhällsfrågor som det ligger mig varmt om hjärtat. Mm. Så att då blev det mer den här egna verksamheten. Och syftet, målet med föreläsningarna, vad har ni för något uttalat? Har ni skrivit ner någonting? Ja, syftet är att vi ska vara aktuella, vi ska kunna erbjuda en scen och en mötesplats för boråsaren, där boråsaren kan få möta favoritförfattaren eller vara med i det här offentliga samtalet. Jag brukar säga att måndagar ska vara ett komplement till morgontidningen, alltså den man läser där. Ska man kunna träffa det? Och det är, det är inte lika mycket. Jag menar, ni sålde slut på 5 minuter, stod det här någonstans. Chibi och Persson, när de var här i måndags var det. Men så är det inte varje gång. Inte att det säljer slut på 5 minuter, men det är ofta slutsålt. Det är det. Men det, då tar det några dagar. Men 5-10 minuter, det har hänt tidigare. Ja. Jag hör många på stan och säger att nu fick jag inte biljetter idag heller, eller den här gången heller, och någon, ja, nu fick jag biljetter. Vad roligt! Ja. Så att det verkar vara ett sug efter ja, men det är en populär historia som jag håller på med. Absolut. Och sen så hade du Lena Kvist som var på scen och samtalade där. Mm. Det här samarbetet med Borås Tidning, är det något som ni kör med ofta? Mm. Jag ser Stefan med ibland också. Det började vi för några år sedan. Att man måste hela tiden förändra koncept och innehåll. Och, eller på det sättet man, alltså man nu har mycket föreläsningar. Alltså jag gillar ju samtal. Mm. Det är därför jag kommer hit. Ja, och ja, men det händer alltid någonting i samtal. Och då är det viktigt att man har någon som man känner sig trygg med och som är duktig. Och så Stefan... När han var kulturchef faktiskt här. Sen så slutade han.
Och då hade, han, då hade jag ju redan bokat upp Stefan och då skulle han träffa Peter Birro. Men då fick jag reda på, jag tror jag fick reda på det tidningsleden att han har fått och blivit kulturchef på svenska. Jag tänkte, men gud, hur ska detta gå? Men då hade jag en annan kompetent kulturjournalist som kom och tog den platsen ett tag. Sen kom han ju tillbaka. Ja, och nästa gång är det du som sitter där och sköter samtalet, eller? Nej, men det gör jag nog inte. Nej. Det tror jag inte. Det finns en utvecklingspotential där. Ja. Du får börja med att sända något sånt här. Ja, du får ringa mig när du är sjuk så kan jag börja här. Ja, du, de här gästerna, det har naturligtvis inträffat en massa spännande grejer när ni har haft gäster och de har inte kommit i tid och någon som har missat dag och sådär. Faktiskt inte. Inte? Nej, det mest roligaste det är nog faktiskt när jag själv fick regissera Lassgård. Och göra min lilla, eller vår lilla reklamfilm. Ja just det, det var väldigt kul. Det låg något på nätet, va? Han berättade om att ni ändrar från tisdagar till måndagar. Precis, och det var inte så mycket regi, men jag berättade för honom hur jag ville att det skulle vara och han satt ju direkt. Så det var fantastiskt, och jag med min lilla telefon. Han har ju erfarenhet, så att han har ju det. Han är ju det, på rutin där. Ja. Precis. Du, hur väljer du gästerna? Du väljer vissa gäster i alla fall. Ja, jag väljer ungefär, det blir ungefär 7 stycken varje termin som kulturkontoret producerar då. 7 eller 8. Nej, men hur väljer jag? Jag läser tidningen och är uppdaterad på så vis. Hör någonting på radion eller någon säger något och har hört en bok så. Så att det, och det är öppet för tips utifrån också. Ja, absolut. Inte så att jag går ut med, men vi har ju en Facebook-sida så att givetvis så kan man skriva om man har ett önskemål. Mm. Så. Men alltså jag försöker ju, att det är svårt att vara aktuell för att vi lägger ju programmet, men vi, ärligt talat så tycker jag vi har varit väldigt lyckosamma. Veckan innan Chibiron kom så var det en dokumentär och det har faktiskt flera gånger hänt att vi har faktiskt lyckats med att bli, var väldigt aktuell, att det händer någonting som just veckan efter så kommer en person som har skrivit om det ämnet och då är det bara yes liksom. Mm. Ja, det känns så gott. Det är roligt. Jag kan tänka på den känslan. Liksom. Absolut. Och ni har haft väldigt, ni har varit väldigt framgångsrika när det gäller detta tycker jag, att ni har träffat rätt. Så många. Ja, men det är jätteroligt. Jätteduktiga nu. Eller du ska jag säga. Ja, du har ju redan bokat för nästa säsong någonting. Ja. Kan du avslöja något? Nej. Det är ju bara du och jag. Ja, precis. Nej, men det gör jag faktiskt inte. Nej. Jag säger inte vem som... Men... Har du någon önskegäst då som du gärna skulle vilja ha men som du inte har lyckats få hit? Ja, men jag vill inte heller säga. Jag jobbar ju vidare med de personerna som jag inte har lyckats få hit. Det var ju, jag kan ju säga, KG Hammar var ju en sån som jag jobbade på som jag till slut fick hit 2 gånger. Så att det finns några stycken som jag jobbar på som inte, men sen så hjälper ju de gästerna som har varit här, hjälper ju till. Så att det blir ju lättare faktiskt. Mm. Ja, men det är ju samma, vi har ju försökt att få dig hit till soffan här nu under 1 år. Och nu äntligen när vi har jubileum, alltså ni vet det är jubileumsföreställning här nu då, så får vi hit dig. Ja, det är gott. Trevligt samtal. Ja, har vi något mer att tillägga? Är det något som du tänkte på att nu när jag äntligen kommer i fredagssoffan så ska jag... Nej, men jag hoppas ju verkligen att ni där hemma, jag får säga, ni på jobbet som inte har besökt Kulturhuset eller en måndag, kom dit. 30 kronor. Ja, det är lysande. Vi har alltså jubileumsföreställning idag då, det är den 33:e. sändningen som vi gör, så att och första programmet då var det ju, den här mikrofonen hade ju en huvudroll där, så att ni får titta på första programmet så förstår ni vad jag menar. Vi tackar för idag, jag tackar Marie-Louise och tackar gänget som sitter här bakom kameror och annat, och så ses vi nästa fredag. Hej då!